Det här är Tisdapp med mig, Hanna Pi. Programmet där jag varje tisdag tipsar om apparna jag älskar. Välkommen! Det bästa jag vet är att spela mobilspel. Du slipper möta främlingars blickar på typ tunnelbanan eller bussen. Och det är bra att ha när du sitter i väntrum och så vidare. Och nu har jag hittat ett nytt favospel. Epic Skater. Go Skate. Ni hör ju bara på namnet att det är ett bra spel. Jag som alltid har drömt om att bli någon slags skate-tjej men aldrig liksom lyckats nära den drömmen för att jag är för rädd. I det här spelet så går både brädan och tiden riktigt snabbt. Det är snyggt när man kan så vinkla brädan också, då drar man neråt. Det känns ganska enkelt till en början, men efter ett tag så blir det svårare och svårare. Och du får lära dig mer tricks eftersom. Åh, en till! Bra HP! Allt är lite känsligt nerför trappen. Nej! Det finns också en guide i den här appen som visar hur du kan göra de här trixen, hur du kan kombinera de här trixen och hur du får flest poäng. Woohoo! Så långt jag nu aldrig kommit. När man har kommit en bit i det här spelet är det lätt att känna att det tar typ slut. Men om man fortsätter spela så märker man att det kommer hela tiden nya tricks och nya grejer som man kan göra. Och det tycker jag är det bästa med det här. Nästa avsnitt av Tisdapp tänkte jag visa appen så jag har musik